شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كميك أنيهم أنا حاوهم صلاح الدين مسحونا سيم كابنا يسي أرج ستوديو زبلت قالنا دبلت معالت دبل بروجرام حيزنا مزيناكم لنا Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet, den bästa dagen för det bästa ordet för den bästa dagen. بمخنيات ناي تكنيك شجرات دحلف كلتا معالتي كان أرغلكم دي مخالنا يا ريتانا حتت. Vi har inte kunnat föra fram de senaste 2 dagarna, teknisk fel, och vi ber om ursäkt för det. لوم دما نز معالت زخونا هيوت قال كنكافلينا نخبرو نبرو دبليو. Och idag ska vi ta del av ordet lev för hans härlighet. مصحف قدوس قال اي كورنثوس بعرف 5 تقص 15 I andra Korinthierbrevet kapitel 5 vers 15 كم زيبل دحر حجي اتوم زلو نتم انتم زموت انزتنسان انبر نرؤسهم انت كي نبرو نسو ابكند كلاتهم موتا. I vers 15 står det: Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själv, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Kristina نكريستوس نخبرو زنبر هيوتيو. Det kristna livet är ett liv man lever för Guds ära. مخنياتو نعو نخنبرينا بقو داقم توليدنا. Och det är för att det är därför vi har blivit på nytt födda för att leva för honom. سلازا اب كل نبرو نابرا نعو كبر زمص سغوم تكن سغوم نعو كبر زمص نابرا خنبر يغبأنايو. Så i allt det vi gör i livet när vi lever, att vi ska ära honom, det är det vi är kallade till. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ናይ ምድሪ ጉዕዝኡ ከመይ ዓይነት ናብራ ክንነብር ከም ዘለና ኣብነት ሂቡና ኸይዲ እዩ Det är för att Jesus Kristus gav oss ett exempel hur vi ska leva våra liv här på jorden. ንኽብሪ ኣምላኽ ዝነበር ህይወት ከመይ ዓይነት ህይወት ምዃኑ ኣርኢና እዩ Och han visade oss hur man kan leva ett liv som är för att ära Herren Gud. መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 17 ጥቕስ 4 I Johannes evangeliet kapitel 17 vers 4 أنا أتزجبرو أنا نتخجبرو زهب كاني جبري فتيمة أم مدري أخبركها. Det står: Jag har förhärligat dig på jorden genom att fullborda det verk som du gav mig att utföra. ريخم إيسوس كريستوس نجزابي ربو بنابرو خمي جيرو خمزة خورو خزارب كله نتك نورو نتك صرح زهب كان نسرح فتيمة أم مدري أخبركها يلو. Här ser vi hur Jesus Kristus pratar om när han förhärligade Gud på jorden. Han sa: Jag har fullbordat och fullgjort allt det du har gett mig. بخلا الزراربا أم مدري خنبر كلنا بحق نعو زخبر هيوت نبيرنا نبهال نتسوز مدبلنا نبرا ويدما نتسوز لأخنا تلوخو كنفتسم كلنا. Så med andra ord, om man kollar på den här versen, om vi ska kallas att vi har levt på den här jorden, det är när vi utför det verk som Gud har förberett för oss. ስለዚህ በጣም ኢምፖርታንት እዩ ጎይታ ንምንታይ ከም ድፈጠረና ንምንታይ ከም ድጨውዓና እንታይ ክንገብር ኣብ ምድሪ ከም ድደልየና ክንፈልጥ በጣም ኢምፖርታንት እዩ Så det är därför det är jätteviktigt att få oss att förstå varför Gud har skapat oss, vad han har kallat oss till, vad han vill att vi ska göra. Så det är jätteviktigt att veta det. ስለዚህ ሓደ ሰብ ብትኽክል ኣብ ህይወቱ ተዓዊቱ ዝበሃል ነቲ እግዚኣብሔር ዝመደበሉ ንዕኡ ብትኽክል ፈጺሙ ዝሓልፍ እዩ Så när man ska kalla en person han har lyckats, det är när den personen förstår vad han är kallad till och han gör det livet. ነብስ ወከፍና ከም ናይ ክርስቶስ ኣካል መጠን ምዃንና ነብስ ወከፍና ኣብ እዮ መንግስቲ ኣምላኽ ተጸዊዕና ኢና Och alla oss har blivit, eftersom vi kallade i Kristus, vi alla har fått en uppgift att utföra. ስለዚህ ብትኽክል ነቲ ኣምላኽ ክንገብሮ ዝደልየና ዝጸውዐና ዝሃበና ስፍራ ንፍለጦ ንዕኡ ድማ ብግቡእ ንንበሮ Så det plats vi har fått i Gud behöver vi ta reda på. Så när vi har fått ta reda på det, låt oss göra det också. ስለዚ ብትኽክል እግዚኣብሔር ንምንታይ ጸዊዕኩም ኣምላኽ ኣብ ልብኹም እንታይ ይቆሚጡ ነቲ ኣምላኽ ኣብ ልብኹም ዝቆመጦ ክሳዕ ክንደይ ርእስኹም ሂብኩም ንዕኡ ትነብሩ Så till vilken nivå har ni insett vad ni är kallade till? Och till vilken nivå har ni gett er hjärta till det? Och hur lever ni det nu? ካብቲ ሓደ ዝዓበየ ንኽብሪ ኣምላኽ ንነብሮ ናብራ ነብሳት ንምድሓን ግዜ ንህብ ሰባት ተኾይና እዩ En av de sätt som vi kan se om vi lever för det är när vi ger tid av våra liv, hur vi kan göra så att människor ska få eviga livet. ምክንያቱ ንምድሓን ነብሳት እንተደኣ ንጎይ እንተደኣ ኮይና እቲ ዝዓበየ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓዱ ነብሳት ክድሕና ስለ ዝኾነ Så om vi springer för att människor ska få hoppet och bli frälsta, då springer vi för den bästa viljan i Guds tankar. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ንነብሳት ዘድሕን ንሱ ጥበበኛ ኢልዎ Och det är därför Guds ord säger: den som vinner själar är en vis person. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 3 ጥቕስ 9 Så om vi kollar i andra Petrusbrevet kapitel 3 vers 9, ጎይታስ ኩላቶም ናብ ንስሓ ክበጽሑ እምበር ሓደ እኳ ክጠፍእ ዘይፈቱ ስለ ዝኾነ ምእንታኻትኩም ይዕገሳሎም እምበር ከምቲ ገሊኣቶም ዝድንግዙ መስሎም
نتسفؤ أيدونجين إيو. Det står, Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han vill inte att någon ska gå förlorad utan att alla ska få tid att omvända sig. ريخم قويتا ناي حانت نفس تفقات هايفوتوني. Här ser vi att Gud tycker inte om att någon ska gå förlorad. ስለዚ ኣብ ህይወትና ነብሳት ንረብሕ ሰባት እንድሕር ኮይና ንእግዚአብሔር ፍታው ንገብር ኣለና ማለት እዩ Så om vi skördar människors liv att de får hoppet, då gör vi något som behagar Herren. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ እቲ ንነብሳት ዝረብሕ ንሱ ጥበበኛ ኢልዎ Och det är därför Guds ord säger, den som vinner själar är en vis person. ኣብ ኩለን መዓልታት ህይወትኩም ንጎይታ ክብሪ መታን ከተምፁ ንነብሳት ትረብሑ ሰባት ኩኑ Så om ni vill förhärliga Gud i alla era livsdagar, gör så att människor får hoppet. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.